var mycket mer blandat förut, måste jag ändå säga. Det upplevdes som det var väldigt mycket svenskar på den tiden. Det är tyvärr inte lika mycket svenskar idag. Jag såg min dotters klasslista från sjätte klass. Hon skulle börja sjätte klass 1993. Och då bestod klassen av 19 svenska barn och 3 utländska barn. Jag trivs i Vivala. 14 år här i Vivala, jag trivs. Och vad är bra i Vivala speciellt? Att vi känner alla varandra och där känns man trygg. Trots att alltså folk ser, jag vet inte, uttryckt i Vivala. Jag ser inte att det finns någonting dåligt med Vivala. Utan jag ser snarare att det finns brister i vissa delar som man behöver jobba med. Jag är lite trött på att höra att Vivala inte skulle vara en del av Örebro. För Vivala är Örebro. Och det är samma sak som jag är lite trött på att höra att ungdomar som växer upp här inte skulle vara svenska ungdomar, för det är de. Alla olika kulturer som finns här. Så det finns så många bra saker om kulturerna. Och det finns så mycket människor här i Vivala som bryr sig. Både i fotbollsföreningarna som är eldsjälar som engagerar sig i föreningarna. Det är bara det att man kanske behöver ibland lite vägledning så att det går till på rätt sätt. Men deras engagemang och deras vilja att göra någonting, den tycker jag är jättefantastisk.